Hej Martin! Nej men tjena Martin! Trevligt att ha dig här. Ja, trevligt att vara här. Ja, men vad ska vi hitta på för någonting? Alltså det händer så mycket på marknaden just nu. Och därför så tänkte vi spela in en serie med lite olika avsnitt där vi förklarar lite olika tekniska bitar och dessutom kommer vi ha ett blogginlägg till varje video där vi då går in lite mer detalj än vad vi kanske sitter och säger just här. Ja, jag tror det här kommer bli jättebra. Ja, verkligen. I dagens avsnitt så ska vi prata om AMD och AMD Pro. Ska inte det här bli väldigt roligt? Ja, men jättekul. Teknik är det bästa som finns. Ja, verkligen. och i vårt första avsnitt i den här serien så pratar vi om AI-PC och kopplade plus-PC. Och vi kommer ju i blogginlägget att förtydliga lite grann hur AMDs processorer mappar mot det. Så ni kan läsa mer om det där. Men vad kan vi säga nu redan då om AMDs processorer och de olika varianterna? Ja, men det finns två varianter, eller två serier kan man säga. Första är ju 200-serien. Där återfinner vi ju AI-PC. Sen har vi ju 300-serien och där finns ju Copilot Plus-maskinerna. De processorerna som stödjer 40 tops uppåt. Och vad är det som gör att AMD verkligen sticker ut? Vad är det liksom deras fokus och som de är otroligt duktiga på? Ja, men för det första ska jag säga prestandan. Du får ju riktigt kraftfulla processorer. Och ser man liksom på indelningen CPU, GPU, MPU så är det ju liksom kanske GPUn och MPUn som sticker ut prestandamässigt. Där presterar de riktigt bra. Ja. Och alla ni som är redo för AI och kör mycket AI-tillämpningar, AMDs processorer, eller själva AI-processorn i AMDs processorer är ju riktigt kraftfull. Ja, absolut så är det. Sen andra delar, det är ju att energiförbrukning är någonting man jobbar jättehårt med på AMD. Just det. För att liksom höja prestandan men ändå bibehålla eller sänka energiförbrukningen. Så det är ett viktig del för AMD. Sen har vi också säkerhetsbiten. Det jobbar ju alla med. Och AMD var ju tidigt ute med bland annat Microsoft Pluton som vi har beskrivit i första avsnittet. Säkerhetsfunktion, man tillämpar den först av chiptillverkarna. Redan 2020 fanns det processorer som stödde Microsoft Pluton från AMD. Ja. Och i vårt förra avsnitt så pratade vi om fastlödda minnen och trenden rör sig mer mot det och man måste tänka på vissa saker då liksom i upphandlingar och när man gör beställningar. Hur ser AMD på fastlödda minnen? Ja, men AMD skiljer sig inte från de andra chiptillverkarna där utan för att få den här snabba tillgång till minnen, snabba minnen, då går man ifrån slottarna, sätter minnena i regel ganska nära processorerna. Så du får liksom hög minnesfrekvens, hög hastighet i minnen. Och det är ju extremt bra, speciellt vid AI i tillämpningar. Ja, och hängde ni inte med där så kommer vi förklara mer i blogginlägget också såklart. Men del nummer 2, AMD Pro. Vad är det för någonting? Ja, men det AMD gärna tar fram när det gäller Pro-serien, det är att de är ju image-stabila. Man kan förvänta sig en 18 månaders livscykel, att man kan köra sin image där. Sen är det ju även tillgång på komponenterna, att processorn, att de ska få tag i det. Och det har man ju 24 månader. Så då kan det använda samma komponenter. Sen har man ju även testa komponenterna så att de håller högsta klass. Så det är liksom, man får ju en stabilitet, bra prestanda, du får den här image-stabiliteten. Och tillgången på komponenter, det är det som är den stora grejen. Yeah. Sen finns ju även managerbarheten. Att du kan liksom managera dina klienter på distans, precis som de sitter bredvid. Det här kan man liksom få på lite olika tjänster. Dels en cloudbaserad tjänst som du kan använda av, eller så kan du få det i on-prem, alltså du kör det in i dina egna datacenter. Och det är ju liksom fördelen med att ha den här typen av tjänster. Det är ju att du får ju full kontroll på din park. Händer det någonting så kan det liksom fjärrledes så länge du har ström och uppkoppling. Så kan du ju managera dina klienter precis som de sitter bredvid. Och det är ju väldigt kraftfullt. Så hängde ni inte med i allt det som Martin nu sa så kommer vi summera det i blogginlägget också. Men om vi gör en kort summering här och nu, vad är det tittarna ska ta med sig från det vi har sagt idag?
Nej, men jag tycker ju AMDs prestanda är någonting som sticker ut. Ja. Och AMD har ju ändå som mål att förbättra sin prestanda med 15-20% för varje generationsskifte. Så det kan man ju verkligen förvänta sig, att man får riktigt bra prestanda. Sen nästa del, att man jobbar jättehårt med energiförbrukningen och inte försöka låta den åka iväg, helst sänka den. Och sen hela Pro-paketet med säkerhetsfunktionerna, stabiliteten, bättre komponenter och managerbarheten. Det blir ett kraftfullt paket allt tillsammans. Det är så mycket spännande som händer. Men grejen är, vi har ytterligare ett avsnitt på gång. Och nästa gång ska vi prata om Nvidia. Och glöm inte prenumerera, för det kommer bli riktigt, riktigt spännande. Vad ska vi prata om då, lite kort? Ja, men alltså Nvidia, det blir ju jätteroligt. En massa teknik och detaljer på tekniska nivåer, och det älskar jag. Det ska bli fantastiskt roligt. Det händer så mycket verkligen. Alltså. Men vi måste väl nästan avsluta där och tacka så mycket för idag. Så på återseende i nästa avsnitt, och tack för idag. På återseende, hej hej!